God morgon allesammans och varmt välkomna hit. Stort tack för att ni väljer att starta Almedalsveckan 2024 tillsammans med oss här, det här första seminariet. Och det kommer handla om en väldigt angelägen fråga, nämligen grön omställning. Och hur vi kan tänka på det på ett lite annorlunda sätt mot vad vi vanligtvis kanske gör och läser och möter när det gäller grön omställning. Vi kommer nämligen prata om det i relation till hälsa och hållbarhet. Hälsa för oss som individer, för djur och för planeten. Och mitt namn är Jenny Helin. Jag är rektorsråd här på Uppsala universitet Campus Gotland. Och väldigt glad över att vi får ha det här seminariet här som känns angeläget. Och ligger mitt i linje med frågor som vi tycker är viktiga och jobbar med här såväl forskningsmässigt som undervisningsmässigt. Och som det här kommer se ut då, det är att vi har ett antal panelister som ni ser. Jag ska snart introducera dem. De kommer få 3 minuter var och introducera hur de ser på de här frågorna. Vad tycker de är väldigt viktigt att lyfta. Sen har jag lite frågor som jag kommer ställa till dem. Och därefter ska vi se till att det finns tid för frågor eller kommentarer ifrån er som är här också. Så ni får gärna tänka ut eller komma ihåg om det är något som ni skulle vilja fråga panelen i stort eller någon speciell av dem. Jag vet inte om det var fler än jag som läste häromdagen när vi läste den här nyheten om att det var 3 personer på Northvolt som har gått bort. Läste ni det? Och man har obducerat och man vet inte vad beror det här på. Man går till jobbet och man kommer hem, unga människor också. Och jag tycker det här bara går mitt i prick på de här frågorna som vi vill prata om. Att det här handlar så mycket mer än, vad ska man säga, tekniska landvinningar och innovationer. Det är ju jätteviktiga frågor såklart. Men det finns som sagt var annat också. Så låt mig nu introducera dagens panelister som ska få berätta mer. Vi har här från höger Karin Broberg. Du är professor vid Institutet för miljömedicin vid Karolinska. Men också professor vid Lunds universitet där du framförallt håller hus dagligdags. Vi har Åke Bergman. Seniorprofessor vid Örebro universitet. Men också professor emeritus i miljökemi från Stockholms universitet, där du har en lång bakgrund. Maria Sunér kommer inte från akademin, utan bryter det med att komma från Svemin, som är branschorganisationen för gruvor, mineral- och metallproducenter i Sverige. Och Ethel Forsberg, som bor på Gotland. Men du är här framförallt för att du har ett långt förflutet bland annat som chef för Kemikalieinspektionen för 9 år. Och är nu ordförande också en väldigt spännande organisation som heter Fairtrans, som är ett forskningsprogram där ni jobbar med civilsamhällets erfarenheter kring en rättvis omställning. Så nu kommer vi få lyssna på 3 minuter var från de här först och vi börjar bort ifrån. Karin, varsågod. Tack. Ja, grön omställning, det är ju dels att vi ska få fossilfri energi via grön teknologi och cirkulär ekonomi för att minska koldioxidavtrycket. Och vi ska också minska farliga ämnen i miljön. Och det sistnämnda är viktigt att komma ihåg. Och det här är en väldigt radikal omställning. Den är nödvändig och lovvärd. Men jag ser ju en hel del utmaningar med detta och det är därför vi är här. Och jag tänkte ta upp 3 av dem. Och det ena är att det finns en stor risk att det inte blir en grön omställning utan en grå eller en svart omställning. Därför att när vi nu med den gröna teknologin behöver vi väldigt mycket av metaller. Det har vi behövt tidigare. Metaller är liksom grundbulten i samhället för ekonomi, industri men också för våra privatliv. Och nu behöver vi också andra mer ovanliga metaller. Och då när vi skalar upp gruvutvinning och metallåtervinning så finns det en stor risk att vi smutsar ner miljön. Och där är just arbetarna
Du nämnde Northvolt, de är i första linjen. Nu vet vi inte om det beror på arbetsmiljö, men vi vet det från många andra håll. De är första linjen, de blir exponerade mest och sen kan det också komma ut i den allmänna miljön. Så att här gäller det verkligen att passa på så att vi inte då ger fler farliga ämnen i miljön som just grön omställning ska minska. En annan utmaning är ju okunskap. Och grön omställning kräver att vi har en väldigt stor beredskap. Alltså på så sätt att vi känner ju väl många av de gamla bovarna, alltså bly, kvicksilver, arsenik till exempel, vad de kan göra för hälsan och miljön. Men vi vet betydligt mindre om de metaller som vi behöver mer av nu. Hur de påverkar någon som ska jobba med det under lång tid. Eller hur det påverkar om vi får i oss det via mat och dricksvatten. Så här behöver vi en beredskap att både kunna hantera de gamla farliga metallerna. Arsenik till exempel finns i solceller. Neodymium finns i vindkraftverk. Som är då en ny metall som vi inte har hanterat tidigare. Så här, det kräver mycket kunskap som vi faktiskt inte har idag. Det tredje jag vill ta upp är tid. Därför att grön omställning sker snabbt. Det ska ske snabbt. Därför att vi måste agera nu på de klimatförändringar vi ser. Men det finns en stor risk att det går för snabbt. Att vi glömmer rent basala saker när det gäller hälsa och säkerhet ute på arbetsplatserna. Och vi har ju redan sett en hel del arbetsplatsolyckor. Men det finns också bränder som sker dagligen när det gäller återvinning och att man väljer en teknologi som på sikt ger en nedsmutsning. Så att här gäller det att vi, för att göra bästa situationen, använder den kunskap som finns och framförallt från starten börja ha en medvetenhet om att ny grön teknologi har en baksida och där måste vi agera på nu för att vi inte ska få en framtida stora problem. Så det gäller att göra rätt från start. Tack. Tack Karin. Vi går över till Åke. Jag fortsätter med gröna omställningsdilemma. Det ligger i en stor grundläggande förståelse för vad vi står i vägvalen om miljö och hälsa. Och då är bara att veta vad är orsak och verkan är centralt. Och det blandas ihop en hel del så här långt. Sen vill vi ju vara proaktiva, något jag har jobbat med under väldigt lång tid, men egentligen inte kommit någonstans. Det är hela tiden får man vara reaktiv och agera på det som har varit. Så att, och det man ser av omställningen, det är väl så att vi kör ganska mycket i gamla hjulspår. Vi får vara reaktiva från akademin i den mån vi kan bidra där. Va? Men det är ju att vi har inte koll på de tekniker som är implementerade redan. Och tittar man på vad det är för källor, så de rena källorna, det är uppenbart sol, vind och vatten. Men hur fungerar teknologierna? Det är centralt. Och jag ska har också 3 exempel som jag vill lyfta runt det här. Jag tar det utifrån teknologin eller det vi använder som låter och är väldigt bra. Solpanelerna, men de måste göras verkligen återvinningsbara. Alltså här, de volymerna av bland annat sällsynta jordartsmetaller och så vidare som går in. Vi vet inte exakt, jag kan inte säga exakt vad som går in i, och det kanske en mer expert än jag kan säga. Men hur ser miljökonsekvenserna ut? Vilka är exponeringsriskerna? Vilka miljö- och hälsoeffekter kommer bara ifrån den här gruppen av sällsynta jordartsmetaller? Som ett litet kuriosum, 8 av de här sällsynta jordartsmetallerna är faktiskt svenska upptäckter. Jag tycker vi borde ta ledningen också i kunskapen om vad detta är. Det är 15 totalt. Men för att göra de här så ingår också en rad
organiska kemikalier. Något som alla kan idag, precis som PCB och DDT, är PFAS. Det är 10 000 kemikalier i den här gruppen. Hur många och vilka av dem ingår i solpanelerna? Vi vet så här långt att de faktiskt ingår, men vi vet inte var. Och detta är affärshemligheter till stor del. Så att mycket svårt. När det gäller vindkraften är många stycken samma sak. När det gäller vad som ingår i frågan om metall på metallsidan och så vidare. Men tittar vi då på de här fantastiskt stora rotobladen, de polykarbonatplaster eller epoxyplaster som fragmenterar och sprider mikropartiklar som kan nå haven, vilket lever då till föroreningar där. Hur går den här tillverkningen till och finns det möjligheter att göra någonting åt detta? Jag vet att det pågår vissa försök i Tyskland med att använda trä, men hur är det då med de smörjmedel, med additiv, med kemikalier som ingår? Vi har en produktion om 2 miljoner ton av en grupp klorparaffiner som skulle vara alldeles utmärkta. Återigen, på grund av affärshemligheter vet vi inte om de används. Det finns ingen deklaration av kemikalier som ingår i de här komponenterna. Vi hittade klorparaffiner i mixerstavar för med 10-12 år sedan på Stockholms universitet. Men de här klorparaffinerna finns i väldigt höga halter, lika höga halter som PCB när det var som värst. Det vet vi alldeles för lite om. När det gäller litiumbatterierna och batterisidan så pratade Karin om risken för bränder. Visst, det är, och där använder man, vet jag, nu tekniker för att använda fosforbaserade flamskyddsmedel som man har i komponenter i batterierna. Man har i höljen så har man antagligen både bromerade och klorerade ämnen. Så att det finns en enorm potential för att behöva lära sig mer om det här. Va? Och då är det sista jag vill säga här inledningsvis, har vi den kompetens som är nödvändig? Alltså det ser inte alls bra ut om vi tittar från kemisidan över på matematik, statistik till alla de diversifierade områden som finns inom toxikologiska vetenskaper i stort och hälsa. Så att jag ser fram emot en samtal om detta. Tack. Tack. Maria, varsågod. Ja, jag tänkte börja en lite annan ända. Varför är vi här och pratar idag om den gröna omställningens dilemma och metaller framför allt och hur det påverkar? Jo, det faktum att ska vi göra klimatomställningen, ska vi klara den omställningen så kommer vi behöva väldigt mycket mer metall och mineral i vårt samhälle. IEA, Internationella energiorganet, har pekat på att vi kommer behöva ungefär 6 gånger mer metall och mineral som kommer in i våra mänskliga flöden. Och det är på en generell nivå, så för vissa av de här som ni nämner, de så kallade nya materialen, så är det många gånger fler, kanske flera 100 gånger fler eller större mängd som vi behöver få in i de mänskliga samhället, i det mänskliga flödet helt enkelt. Och det kommer att öka på behovet av nya gruvor. Vi vet att det finns inte tillräckligt med material för att ens om vi klarade av att återcirkulera det här materialet till 100% så skulle vi kunna leva på det återcirkulerade materialet. Så vi vet att behovet av mer råmaterial finns där. Vi ser också hur vi kommer att behöva öka vår kunskap om hur vi hanterar det här på ett säkert och bra sätt. Så vi kommer behöva fler gruvor i världen. Ytterligare några siffror som man kan komma ihåg, det är ju också att Europa idag är oerhört beroende av import. Europa använder någonstans mellan 25-30% av de råmaterial som bryts i världen idag, metalliska råmaterial, men vi producerar själva bara ungefär 3%. Och det gör ju också att vi är ju extremt beroende av importerat material från andra delar av världen, där vi kanske har egentligen ännu mindre kontroll över under vilka förhållanden har det här producerats, både miljömässigt men också arbetsmiljömässigt.
Ett exempel, sällsynta jordartsmetaller som du nämnde här, är ju ett sådant ämne där Europa idag i praktiken importerar 100% från Kina. Kina är helt dominerande, kanske inte på gruvsidan men framförallt kring de här processstegen som är ganska kemikalieintensiva och sådana som vi faktiskt här i Europa inte har jättemycket kunskap om. Vi har sällsynta jordartsmetaller här i Sverige. Även om vi skulle få de projekten online, gruvmässigt, så har vi idag inga bearbetningsanläggningar i Europa, utan i praktiken skulle man få skicka materialet till Kina för bearbetning och sen hämta tillbaka råmaterialet. Så jag skulle vilja påstå att vi har ju en enorm resa att göra här i Europa och Sverige när det gäller kunskapshöjning på de här områdena. Och det handlar ju om allt från liksom gruvteknik men också till de hälsorelaterade aspekterna i det här. Om jag kommer ner till svensk gruvnäring då, eftersom jag representerar svensk gruvnäring. Jag skulle ändå vilja påstå att vi är ju bland de länder och de gruvnationer i världen som ligger längst fram när det gäller att jobba med hållbarhet och att jobba med att försöka ha en så liten påverkan på vår omgivning som möjligt från vår produktion och vår gruvdrift. Självklart, en gruva innebär alltid en viss åverkan på naturmiljön och på omgivningen. Det kan vi inte komma ifrån, därför att en gruva blir ett hål i marken per definition. Men den automation, den elektrifiering och så vidare som görs i de moderna svenska gruvorna får ju också bort en hel del av de här eventuella hälsoriskerna som kan finnas där. Man får bort människor ur de farliga områdena och man får ner emissionerna som faktiskt finns i gruvorna och minskar då också behovet av ventilation. Så att svenska gruvor jobbar ju idag på ett väldigt ansvarsfullt sätt med att försöka minimera de risker som finns i arbetsmiljön för de arbetarna som finns där. Vi jobbar i nära samverkan med facken givetvis, eftersom vi har en god samverkan i Sverige. Och någonstans så är ju Arbetsmiljöverkets riktlinjer det som man förhåller sig till väldigt mycket på just det här området. Både vad gäller olika typer av fysiska risker men också de kemiska riskerna i närmiljön. Men jag ser fram emot att fortsätta diskutera det här, för jag inser att här finns en kunskapslucka och det finns ett behov av mer forskning och mer kunskap på det här området. Tack Maria. Ethel. Ja. Tack så mycket. Roligt att vara här. När jag fick frågan om och den här rubriken, den gröna omställningens dilemma, så var det två aspekter som dök upp i mitt huvud. Det ena är att många tänker kanske direkt fossilfritt, att vi ska bli av med det fossila. Och när jag var på Kemikalieinspektionen så handlar många gånger många farliga kemikalier var kopplade till plaster. Och plast är ju liksom en växande material och täcker väldigt många olika behov i vårt samhälle. Men det innehåller också många farliga ämnen. Och då kanske ser jag många gånger att man säger att jo, men det här är fossilfri plast. Vilket innebär att den då inte påverkar, alltså grundråvaran är inte klimatpåverkande i samma omfattning som när det är biologiska råvaror i plasten. Men det påverkar tyvärr gifterna väldigt lite i plasten. Så att alla de kanske över 100-talet, över Kemikalieinspektionen gjorde en sammanställning där man gick igenom alla plastmaterialen som registrerades på myndigheten. Och då såg man ju att det var ju 150 olika farliga kemikalier i olika plastmaterial som såldes eller tillverkades i Sverige. Och de tillsatserna löper stor risk finnas kvar även när det är fossilfri råvara och därmed fossilfri plast. Så att jag tänker att det är det ena, att vi får liksom vara väldigt, vi får inte låta oss luras utav att någonting är fossilfritt och därmed problemfritt. För så är det inte idag. Det kan förhoppningsvis bli så framöver. Den andra aspekten jag tänker på, det är mera samhällsklimatet. Att vi som har jobbat mycket med miljöfrågor under många år, vi vet ju att den kunskap som vi nu jobbar med att få stöd för den bland politiker och företag för att det ska ske åtgärder, det är många gånger gammal kunskap. Vi har ju känt till de här hoten väldigt, väldigt länge. Men det är svårt att få stöd för det. Och där tycker jag att
idag ser vi ju tyvärr en polarisering i samhället som gör att olika intressenter, olika grupper, olika konsumenter, olika medborgare har lite svårare för att lyssna på varandra och faktiskt föra en konstruktiv dialog. Och det här ser vi i Sverige, vi ser det internationellt och det är en trend som tyvärr verkar hålla i sig. Och i den forskningsprogram som jag då har glädjen av att få vara med i, Fairtrans, som är finansierad av Mistra och Formas. Där jobbar vi aktivt med att föra olika intressenter tillsammans och att engagera hela civilsamhället. Och genomförde nu här under våren Sveriges första medborgardialog i klimatfrågan. Och som togs emot så himla positivt och därför är vi så glada för att det ändå har tagit något initiativ som gör att vi kanske kan bryta polariseringen i den här oerhört viktiga framtidsfrågan som den gröna omställningen innebär. Tack. Tack. Ja, så många olika frågor, så många olika perspektiv. Jag skulle vilja gå tillbaka till dig, Karin. Du pratar om att den här omställningen, den är inte bara grön, utan du säger att den kanske också är svartgrå. Och när vi nu då, ni är överens om att vi kommer behöva mycket mer metaller och ökad gruvdrift helt enkelt. Och vad är det för hälsoimplikationer som vi står inför? Ja, alltså det beror ju på vilken metall vi pratar om. Och man kan ju, alltså vi vet ju redan till exempel att vissa metaller just i gruvutvinning och återvinning kan ge hjärt-kärlsjukdom, till exempel kobolt som finns i litiumjonbatterier. Några kan ge cancer och det är arsenik som jag nämnde i solceller. Nickel också, litiumjonbatterier. Och det är ju framförallt om man andas in det som de som jobbar kan göra. Och generellt så är ju metaller väldigt reaktiva när de kommer in i kroppen. Så man ska undvika att andas in metalldamm. Men man ska också undvika att få det via huden. Så det är ju väldigt viktigt att man skyddar sig. Men sen det som jag nämnde också tidigare är ju att det är ju andra saker. Det här är ju saker som tar tid att utveckla och som vi kanske inte tänker på nu. Utan det vi ser nu, det är olyckor. Därför att det går för snabbt. Företagen är inte mogna när det gäller säkerhetstänket så att det sker allvarliga olyckor. Och sen på grund av materialet, för att vi inte sorterar ordentligt, så uppstår bränder varje dag på återvinningsanläggningar i Sverige. Och det är ju farlig rök både för de som jobbar men också till omgivningen. Så att, ja, det är många olika aspekter och då har vi inte tagit plastkemikalierna där heller. Så det är ju det är både det som sker akut men också det som sker på sikt. Mm. Tack Karin. Åke, du ville lägga till något? Jag vill gärna bara komma in och komplettera lite grann. Alltså det här är ju en kunskapsbrist att vi har missat så totalt i samhället och prioritera också de som, när man har jobbat med metallsidan. Alltså det är de gamla godingarna som man vet så mycket om, men så oändligt lite. Jag har gjort en liten snabbgallup internationellt bland mina vänner och bekanta. Vi vet i stort sett ingenting om de här metallerna vi pratar om nu när det gäller till exempel hormonstörande funktion. Där har vi både kvicksilver och bly som är otroligt allvarliga. Ja, men det vet vi. Men de andra, varför har vi då inte byggt upp det? Och jag hoppas att vi kan skapa en förutsättning för att faktiskt få mer kunskap framöver. Ja, Maria, hur gör man om den här kunskapen saknas? Hur kan då företagen ta ansvar? Ja, men jag tror att det här är en samverkan som vi behöver, både mellan så att säga, företagen och de som faktiskt bedriver de här verksamheterna, men också tillsammans med universitet och högskolor och de som är experter på det här området. Och en sak som vi gör, bara för att ta ett exempel från gruv- och metallbranschen i Sverige. Vi har ju nu blivit beviljade ett av 5 Impact Innovation-program som kallas för Metals and Minerals.
Och det här är ju ett sådant område som definitivt faktiskt skulle kunna beforskas inom ramen för det, som i samverkan mellan företagen och akademin. För det är ju själva syftet med det här programmet, att vi faktiskt ska ta det här framåt. Men sen hoppas jag ju ändå, och det är ju något som vi som svenskar och européer ändå känner oss ganska stolta över, att vi har ju ändå regelverk på plats för många av de här frågorna. Sen kan det finnas luckor, det kan finnas kunskapsbrister, men vi har ju ändå kommit väldigt långt i vårt tänk kring de här frågorna, om man kanske jämför dem med vissa andra delar av världen, där vi idag då gladeligen importerar det här råmaterialet från Kongo, från Kina, från Indonesien och så vidare, där vi vet med säkerhet att villkoren är inte alls lika tuffa där när det gäller vare sig den yttre miljön eller när det gäller arbetsmiljörisker. Så att jag tycker ändå att vi har ju kommit ganska långt här i Europa, och det ska vi ändå vara väldigt stolta över. Sen säger jag inte att vi ska vara nöjda och slå oss till ro bara därför, utan det finns mer att göra på det här området. Jag skulle väl möjligtvis bara vilja lägga till här, jag tänker ändå det kan vara passande. Jag tycker att man kanske ska avvakta med spekulationer kring de här dödsfallen på Northvolt tills man faktiskt vet vad det är som har hänt, för det är inte utrett än. Så det är väl bara att understryka det också, att jag tycker det känns som det är lite prematurt att dra kopplingen att det har något att göra med liksom exponering i arbetsmiljön. Okej, vi tar det med oss. Ja. Men om vi stannar hos företagen en liten stund, så undrar jag, Åke, du pratade här om att man ska gå från att vara reaktiv till proaktiv. Och jag tänker, vi har ju ofta då väldigt stora förväntningar på att det ska kunna återvinnas. På så vis ska vi väl kunna vara mer proaktiva. Men vad finns det för möjligheter och också potentiella, hälsoaspekter på det? Ja, Karin pratade ju lite grann en del om det i sin presentation här också. Det är ju arbetsmiljö. Ska vi titta på effekter i något led? Jag har gjort tidig forskning tillsammans med forskare i Lund, kollegor till Karin, om exponering på återvinningsanläggningar när det gäller flamskyddsmedel. Och det är ett gott exempel på hur man kan arbeta, så att ha en analys redan på återvinningssidan. Och det kan man ju på andra sätt också, som Maria säger här, va? Att i produktionen se vad det finns för exponeringar. För att alltså, risken består av exponering men också en effekt. Alltså, att man tillåter och studerar vilka effekterna kan vara forskningsmässigt, men också exponeringsmässigt på återvinningsanläggningarna till exempel. Och där tror jag att jag vågar säga att vi har mindre samarbete idag än när jag var mer aktiv än vad jag är idag, så att säga, mellan företagen, med branschorganen, med myndigheter och så vidare, för att försöka lösa de här sakerna, eller åtminstone bidra till det. Så att jag välkomnar verkligen om vi kan jobba mer så. Sen är det ju onekligen ett superdilemma att så mycket av utvinningen sker på andra ställen, men det är ju på alla sätt och vis ett problem. Ethel först, vill du säga något? På din fråga om återvinning, Jenny, så jag lägger all plastmaterial i brännbart. För jag vet hur mycket farliga tillsatser det är i plasten. Och den vill inte jag ska gå ut i nya produkter och cirkulera och spridas en gång till. Och så hoppas jag att filterna är bra på förbränningsanläggningarna. Gud, jag ryser när du säger så. Karin? Jag kan bara säga att vi har ett pågående projekt nu om just metallåtervinning, och det vet man väldigt lite om i Sverige, hur det ser ut med arbetsmiljön. Och jag kan säga att där har vi haft ett bra samarbete med företagen. Det finns, tror jag, man förstår att man måste ha en bra dialog eller transparens från att man ska ge en grön produkt till att det också är bra för arbetsmiljön. Men samtidigt så det vi ser, arbetsmiljön är extremt tuff.
idag. Och det är mer och mer metaller som ska återvinnas och plaster och över gränsvärden, trots att vi har ett arbetsmiljöverk etc. Alltså det finns väldigt mycket att göra. Det finns väldigt mycket att man måste lära sig på företag hur man ska jobba med det här. Men så att om vi ska ha en 100% cirkularitet, som är ju en del av den gröna omställningen, så kommer det bli en enorm upptrappning av kunskap men också utbildning på det här området. Tack. Maria? Jag kan bara lägga till, jag tror ju ändå att om man tittar på om man jämför då gruvbrytning med återcirkulering eller återvinning. När du bryter en metall eller en mineral, så vet då har du ju analyser av vad faktiskt innehåller den här. Och det är en ganska kontrollerat innehåll som du tar upp ur marken, och du vet att du har alltid finns mineral tillsammans. Det finns olika grundämnen i den här, men du har också kunskap om hur man kan separera det här. Däremot tar du den här, jag brukar ta min mobiltelefon som exempel. Den innehåller ju någonstans, jag har hört allt mellan 40 och 60 grundämnen som då ska återvinnas på något sätt. Mycket i väldigt, väldigt små mängder som vi faktiskt idag inte vet hur vi ska klara av att återvinna. Och det här skapar ju utmaningar, skulle jag vilja säga, i återcirkuleringsledet som vi verkligen behöver fokusera på, tror jag. Dessutom det faktum att vi inte kan ens få tillbaka alla de här ämnena, det är ju också en utmaning om vi ska nå det som du säger, att försöka nå 100% cirkularitet. Därför att det är, jag tror att Rönnskär, Bolidens anläggning uppe i Skellefteå, som är en av de största elektronikskrotsåtervinningsanläggningarna i norra Europa, de tar in bland annat de här. De kan ta ut 14 strömmar idag av nya råmaterial utifrån de här återvinningsmaterialen. Och det är precis som du säger, det är mycket plaster. Det är sånt också som bara bränns av idag, därför att det finns inget annat sätt att separera de här från varandra i dagsläget. Så att på återvinningssidan så håller jag helt med om att där tror jag det finns jättemycket kunskap som vi behöver, både kring hur vi ska ta hand om materialet och vilka hälsorisker och så vidare som också är förknippat med det här. Tack, Maria. Åker du får avsluta en sista kort kommentar kring återvinning? En kommentar, komplettering till det är att säga, jag förstår att du gör så, och det kan finnas anledning till det, därför det är otroligt svårt att återvinna plaster. Och jag tar ett exempel, ett känt svenskt bilmärke som försökte att bygga stommar till sina stolar, förarstolar, passagerarsäten med återvunnen plast, trots att den då var märkt i återvinningsledet. När man sen testade de stolarna så blev brytningspotentialen i stolen sämre, vilket gjorde att det blev en direkt fara för passagerarna. De kom aldrig in, men alltså det är nästintill omöjligt att återvinna plaster, därför de är så otroligt komplexa, och det spelar ingen roll om de är biobaserade eller om de är petrokemiskt baserade. Så det här är ett jätteproblem alltså. Hörrni, jag vill att vi går vidare och adresserar en annan fråga som du lyfte, Ethel, nämligen det här med samhällsklimatet också. Och vi medborgare, vår involvering, som du säger, man måste jobba med medborgarna, det tycker jag låter lovande. Men hur gör man det? Och vad betyder det här för oss medborgare? Ja, om jag tittar på hur vi genomförde den här medborgardialogen, så började vi genom att dels ett rätt stort arbete som hade statistiskt underlag för att verkligen få in representanter från olika typer av medborgare som lever i stan, som lever på landsbygden, som lever i glesbygd, som är högutbildad, lågutbildad, olika kön, olika ålder, olika bakgrund, utlandsfödda, svenskfödda och så vidare. Och liksom när vi hade fått ihop en sån grupp, och också partipolitisk tillhörighet, liksom vem man röstade på och sådär. Så började dialogen med att kunskapshöjande föreläsningar.
Så vi hade liksom de bästa som vi kunde få fram i Sverige, som vi trodde. Och genom att man liksom la en gemensam ribba på kunskapsnivån, och sen fick man i olika grupper jobba med olika frågeställningar och diskutera. För det hade man fått med sig i den här kunskapshöjande nivån, vilka åtgärder det som kunde ge vilka effekter och så vidare. Och då enades man i väldigt stor utsträckning. Så från att ha liksom varit väldigt oeniga så kunde man ändå landa i vissa gemensamma och ställningstaganden kring och prioriteringar av åtgärder. Och då bjöd man in alla politiska partier i riksdagen och så lämnar man över det här till dem. Och inte för att liksom, det här ska upprepas gång på gång, det kan man göra. Men det är också det här säger att vi behöver mer kunskap. Vi behöver veta mera. Kunskapen behöver bli en gemensam ribba. Vi behöver våga prata med varandra, våga lyssna och våga reflektera över när någon har en annan åsikt än vad jag har. Och bryta åsikter mot varandra. Och idag, vi lever ju i våra sociala mediebubblor. Vi ser det här problemet. När jag jobbade på Kemikalieinspektionen så blev det så oerhört tydligt för mig det här att ingen kan göra den här gröna omställningen ensam. Industrin kan inte göra det. Industrin går ju ibland, kan vi ju se, före de politiska krafterna. Har vi ju sett exempel på de senaste åren, vilket är oerhört positivt. Men industrin behöver både det politiska stödet för att det ska bli en jämn spelplan och rätt konkurrens. Man behöver kunderna. Politikerna behöver väljarna. Konsumenterna som vill välja det gröna i omställningsprocessen behöver produkterna. Och det ska inte vara allt för dyrt att göra rätt. Helst ska det löna sig att göra rätt. Alltså, det är flera aktörer i samhället som verkligen behöver jobba tillsammans, för annars blir det ingen grön omställning. Tack. Karin? Jag vill bara lägga till att idag så är det så att de som kanske jobbar med den tuffaste återvinningen och kanske också delvis inom gruvindustrin, det är de som har den svagaste rösten i samhället, eller just när det gäller arbetsrätt. Och att det kan vara språkbarriärer, eller det kan vara också för man kan inte få andra typer av jobb, och så jobbar man med väldigt manuellt arbete, krossa leksaker för att ta ut batterierna till exempel. Och därför så liksom när vi ska kunskapshöja, och så gäller det att nå ut till dem också. För det är de som är ofta mest exponerade. Och sen finns det den aspekten också när det gäller i allmän miljön, att om vi får nedsmutsning, att det inte hamnar hos de som har det sämst. Tack. Vill du säga något, Ethel? Bara som utvecklingsländer, det kopplar ju an till den här frågan, var ska mineralerna brytas? Ja. Och jag skulle vilja att, i min sista fråga till er, så skulle jag vilja att vi stannar i det kring rättvisa. Vi vet ju att rättvisa är så oerhört viktigt för hälsa överhuvudtaget. Men då när det gäller den här gröna omställningen och rättvisa, om ni får bara säga någonting, det här vill ni verkligen skicka med oss. Det här är viktigt när det gäller den frågan. Vad tänker ni på då? Vad ska vi ta med oss? Ja, jag tror nog att utmaningen handlar om att alltså industrins företrädare, de hörs. Där finns det resurser. Politikerna har resurser. Olika föreningar som är väl etablerade också resurser. Men det är inte alla som har resurser, som också behöver verkligen bli representerade i det här, eller vara med i det här samtalet som krävs för att vi ska få en gemensam syn på vad som behöver göras. Så det är väl, och det är svårt, men viktigt. En uppmärksamhet, precis som ni hade på era dialoger kring representation. Och de som inte annars... Ja, absolut. Maria? Nej, men man kan ju fundera på det faktum att det har blivit så att Europa
exempelvis då har väldigt lite gruvbrytning i dagsläget. Och det här har ju handlat om att vi har tyckt att det är kanske verksamheter som vi inte vill ha nära oss, apropå samhällets acceptans och så vidare. Och att det är helt okej att vi faktiskt köper det här på världsmarknaden från gruvor, från förhållanden som vi inte har så jättemycket kunskap om. Så att jag tror att det här är också en dimension i det här rättviseperspektivet. Att hur säkrar vi våra värdekedjor? Hur ser vi att vi faktiskt det vi importerar, det vi köper också är av bra kvalitet och är producerat på ett schysst sätt. Så att jag tror att här finns jättemycket att göra med att liksom titta på hur vi säkrar våra värdekedjor också. Vi kommer alltid behöva import och handel, det ska jag verkligen understryka. Och det finns oerhört bra exempel också i andra delar av världen på välfungerande gruvor och metallproduktion. Men däremot så tror jag att det är viktigt att vi också då är medvetna om att det också finns sådana ställen som det kanske inte är lika bra på. Så att hur kan vi hantera dem? Hur kan vi hjälpa dem att lyfta sig också? För att det är ju kanske det vi behöver åstadkomma. Hur kan vi säkra att de också blir bättre? Och att det ställs rimliga krav och bra krav på de verksamheterna. Så att jag tror att det är också en dimension i det här med rättvisa. Att hur ska vi jobba med det här ur ett globalt perspektiv framåt? Mm. Åke? Jag tror väldigt mycket på det Maria säger och tar upp nu. Vi har ett stort problem att den är lokaliserad i Asien, Afrika, Sydamerika till så stor del. Vi måste ta ett ansvar här och driva utvecklingen och vara beredda på att faktiskt också få betala för vad det då kostar. För att som det nu är drivet så är det ekonomiskt drivet, delvis det är teknikdrivet såklart. Så det är en rättviseaspekt. Sen finns det en geopolitisk perspektiv på det här också som jag ser det. Vi måste alltså säkra tillgången i Europa för det här och inte minst i Sverige. Mm. Karin? Ja, alltså, det är en global fråga, absolut. Jag har varit vid litiumgruvor i Bolivia tills vakterna körde bort oss. Och där är det också en miljöförstöring som man sällan pratar om när det är litiumjonbatterier som är så bra. Men sen vill man ju nu öppna gruvor i Europa, i Serbien nyligen, men också i Skandinavien. Så det är viktigt liksom att de problemen som finns där ska vi ju inte ta med oss hit. Och jag vill ändå poängtera att även om det ser väldigt illa ut på många ställen i världen så har vi ett stort ansvar att vilket det redan idag gör, inte ska se illa ut i svensk miljö, oavsett om det är återvinning eller gruvåtervinning. Så där är ju samverkan som är det absolut viktigaste. Maria? Bara för att addera, jag menar för det första så det kanske också kan vara intressant för alla att veta. Jag menar vi har ju en fantastisk potential i den svenska berggrunden för många av de här råmaterialen som vi behöver i omställningen. Och Sverige skulle kunna hjälpa Europa att öka sin självförsörjning och att helt enkelt få hållbart producerade råmaterial. Och vi har ju idag en miljölagstiftning som jag ändå skulle vilja säga att jag litar faktiskt på att de gruvor som öppnar i Sverige, de har bra miljöprestanda. Det ska inte kunna hända några miljökatastrofer utifrån den rigorösa process som faktiskt föregår en sån gruvöppning. Så det är ju liksom vår ambition. Vi ser ju inte alls ut efter att sänka några miljökrav, utan här handlar det om att hitta kravnivåer som fungerar och processer som är effektiva för att ge de här tillstånden helt enkelt. Och det hoppas jag verkligen att också vi ser i hela Europa, att Europa ska ändå ha den här bottenplattan i sin miljölagstiftning som gör att vi har en bra nivå på de verksamheterna som finns här. Och sen vet jag ju också att även i andra delar av världen, jag vill verkligen understryka det, så finns det också väldigt goda exempel. Nu låter det lite som det är så att allt utanför Europa är dåligt och allt här är bra. Men så är det ju inte, utan det är oerhört individuellt och det finns ju väldigt moderna gruvor som också har låg miljöpåverkan även i andra delar av världen. Det som jag ändå tycker är intressant, vi vet att det är ändliga resurser vi pratar om och att det är så pass lite om hur vi kan minska. Det är mycket om hur vi ska göra den här gruvnäringen
så säker som möjligt, och det ska vi såklart göra, men att det är så pass lite diskussioner kring hur vi ska kunna minska uttaget överhuvudtaget tycker jag är intressant. Men hörni, tiden är kommen. Vi är nyfikna på er som är här. Ja, vi ska gå runt med en mikrofon. Ska du få ställa en fråga? Du får gärna säga vad du heter. Hej, Stefan Swartling Petersen heter jag. Jag undrar om det här ordet dilemma. När jag slår upp det i ordboken så står det att det är ett val mellan två otäcka saker, pest eller kolera. Och då undrar jag, är det här verkligen ett dilemma eller är det någonting som går att lösa där det finns någon sorts kompromiss och det inte är antingen pest eller kolera? Bra fråga. Åke får börja. Ja, jag kan börja. Eftersom det var jag som kom på rubriken så gick jag inte till Uppslagsverket och fick den tolkningen, utan det för mig i det språkbruk som vi hade och som alla köpte, det är ju att det faktiskt finns en baksida av någonting som mycket väl kan vara väldigt bra, därför att det är ju en fantastisk möjlighet vi har att göra någonting, men som man kommer tillbaka om och om igen är ju att den där baksidan kommer alltid i reaktionen. Det är inte den här proaktiviteten, framåtblicken, alltså att försöka att ha en bild av vad som skulle kunna hända. Där har vi ju missat om och om igen. Va? Så att jag hoppas att du kan leva med denna språkförbistring. Ethel. Ja, nej, jag tror att bara det faktum att vi inte har kommit längre bekräftar att det är ett dilemma. Hade det inte varit ett dilemma så hade vissa verksamheter ska begränsas, vissa verksamheter ska byggas upp, några kommer att förlora sina jobb, ekonomi, det kommer att bli dyrare med vissa saker och risker för hälsa och risker för miljö och på olika ställen i världen och så vidare. Så det finns massor med dilemma i den här gröna omställningen. Karin? Ja, jag skulle vilja också hävda att det finns dilemma, i alla fall så långt som man har kommit nu med grön omställning. Man har mycket fokus på allmänmiljön. Vi ska reducera partiklar till exempel från avgaser med annan typ av batterier, men vi tänker inte på dem i arbete som ska ta hand om återvinningen. Så där är ju en målkonflikt. Är det deras miljö som kanske är mycket högre risk men få personer, eller den stora allmänbefolkningen som har lägre nivåer men som man ändå tar som utgångspunkt. Så det är olika målkonflikter här. Tack. Mycket bra fråga. Vi har en till här, längre fram i rummet. Hej, tack så hemskt mycket. Camilla Goldberg heter jag. Och jag tänker lite grann kring det du var inne på, Åke, det här med att det finns en väldigt stor okunskap kring de här nya metallerna som kommer att krävas. Och då är min fråga, finns det samarbete inom akademin i Europa och samarbetar då Europa med Kina kring det här? För det är just i Kina som mycket av bearbetningen och hanteringen finns. Jag passar den direkt till Karin. Hon vinkade. Så, nej, det är inga problem. Nej, jag kan bara säga, jag kan inte svara nu för gruvnäringen, även om jag vet att jag har kollegor som tittar just på gruvnäringen och deras samarbete med Europa, utan det är svensk gruvnäring. Men vi har ju då det här projektet som jag nämnde kring metallåtervinning i Sverige. Och där sker det parallellt med att man tittar på metallåtervinning eller all typ av återvinning i europeisk kontext och via stora EU-projekt. Däremot inte med Kina och inte med andra länder. Vi har försökt få det till stånd, men här är en begränsning med hur vilken typ av forskningsmedel man kan få. Man får sällan för att jobba utanför EU om det är EU-medel. Och Kina är svårt av det att komma in på arbetsplatser rent generellt. Åke? Ja, jag ska inte totalpassa på frågan på något sätt.
Jag tror jag nämnde alltså att det jag tycker var bra att Karin fyllde i, det är vad är det som verkligen pågår. Men, och det kan säkert Maria säga något om också, men alltså när jag frågar runt bland mina kollegor, jag har ett stort internationellt nätverk där jag bad om hjälp för innan den här seminariet var påtänkt. Hur ser kunskaperna ut mera specifikt runt den här typen av metaller? Sällsynta jordarts, men alltså kritiska metaller överhuvudtaget, om vi tar bort det gamla. Och jag fick inget svar. Och det här är mycket kompetenta personer som jag jobbar tillsammans med, vilket gör mig enormt bekymrad. Sen vet jag ju att utvecklingen när det gäller just på metallsidan, universiteten har nedprioriterat på miljökemiska området totalt, kan jag säga. Så att det är ett stort kunskapstapp som vi lever i. Sen är det ju inte en hopplös situation. Ja, det får jag hoppas att det inte är i alla fall. Men vi måste bygga. Tack. Maria ville säga något, ja. Jag tänker också att jag kan faktiskt inte uttala mig om hur det ser ut idag, för det har jag ingen insyn i. Men däremot så ser jag att vi har ju andra länder i världen där vi har en väldigt stor gruvverksamhet och stor metallproduktion idag, som jag tror att vi skulle kunna söka mer samarbeten kring. Liksom, där vi också har ganska välutvecklade industrier och regelverk. Till exempel Kanada, Australien är ju liksom de 2 riktigt dominerande gruvnationerna i världen. Och där tror jag att det finns ju väldigt mycket kunskap att hämta även i de länderna. Jag menar, en reflektion just nu i om man lägger på det geopolitiska rastret i det här. Det finns ju en utmaning i att samverka med Kina på väldigt många områden. Och där man, i alla fall när man pratar om råmaterialförsörjning, så har ju det börjat nästan utvecklats någon doktrin att vi pratar med dem som är våra like-minded countries. Och vilka är det som är våra like-minded countries när det gäller den här typen av frågor? Ja, men då kanske man ska vända sig till dem som är ganska välutvecklade i sina regelverk och i sina krav också. Då tror jag ju att exempelvis Australien och Kanada är sådana länder där vi verkligen borde söka mer samarbete också. Och som också är länder där vi ser att man nu ökar upp sin produktion av de här råmaterialen som vi vet att vi behöver för omställningen. Så att jag tror att där finns jättemycket kunskap att hämta i de länderna också. 2 korta kommentarer från Ethel, sen Åke. Ja, väldigt kort. Jag tänker att på frågan om samarbete och samverkan inom forskning så är det ju det är omfattande internationellt och självklart inom forskningsvärlden. Senaste åren innan jag gick i pension så var jag generaldirektör på ett av statens forskningsråd, Forte. Och jag började där 2016 och då var regeringen väldigt positiv till just samverkan med Kina, forskningssamverkan. Men sen drog man öronen åt sig ganska snabbt ju. Därför att det är inte lätt, det är risker med att samarbeta med totalitära stater. Och nu är det snarare tvärtom, att man så att säga vill verkligen bygga upp vattentäta skott. Ja, jag ska bara säga, jag hoppas inte ni missförstår mig nu, för att jag kommer att vara lite provokativ och säga, alltså för det första, ingenjörer är helt fantastiska på att hitta lösningar till frågeställningar. Men de är riktigt dåliga på att ta konsekvenserna, alltså i proaktivt perspektiv. Och då måste vi in och jobba transdisciplinärt. Vi måste in tillsammans och se vad vi kan göra. För de ser ju saker och ting som vi kanske begriper, som de har lösningarna till. Ja, ni förstår. Men detta är ett dilemma också. Under alla mina år så har jag undervisat på KTH bara några enstaka gånger. Det var väl antagligen för att jag var så otroligt dålig. Vi har en tid för en sista fråga. Jag tror, Mats där. Sista frågan för dagen. Oj, tack. Mats Målqvist heter jag, Uppsala universitet. Jag skulle vilja följa upp på det här med dilemma och att grön omställning nämns ju oftast i samma andetag som hållbar utveckling. Men när jag lyssnar på er så hör jag sällsynta metaller, jag hör att återvinningen inte alls är löst. Är det så att vi bara köper oss tid? Är det här inte alls hållbart på något vis? Hur ser ni på det här? Är det en omställning som vi bara vi köper oss 20-30 år, men sen måste vi hitta på någonting nytt
Mycket bra sista fråga. Jag tycker att vi varsin kommentar helt enkelt. Eller svar. Vem börjar? Nu passar jag till Åke, så jag får lite tid att tänka. Ja, nej men alltså vi var ju otroligt glada över alltså, EUs den gröna given och hela det paketet med som kom så mycket. WHO ligger bakom Budapestdeklarationen där vi pratar om trippelkrisen, alltså att identifiera klimatet är en sak, men vi har kemiska miljöföroreningar, vi har biodiversiteten och en samhällsomställning. Detta är ju väldigt positivt, men det är väldigt lätt att falla i fällan att det är löst eller att satsa allt för ensidigt på utvecklingen i den här omställningen för att göra produktionen hållbar, så att säga. Men att det får absolut inte uppfattas, detta vi har pratat om nu från mitt perspektiv, som att vi kommer att få göra ett omtag. Vi kommer att få utveckla det här och jag hoppas att det är precis det som kommer att kunna ske. Maria, du var... Ja, nej men jag tänker ändå att jag tror ändå och hoppas att vi är på rätt väg, att det här faktiskt är en reell grön omställning. Jag kanske bara ska understryka det också. Det faktum att det heter sällsynta jordartsmetaller betyder inte att de är sällsynta. Men de är svåra att utvinna. De finns i väldigt små mängder. Men de är ganska vanliga faktiskt i jordskorpan. Så är fallet just med de sällsynta. Och jag tror ändå att liksom, om man tittar globalt på råmaterialresurser så vet vi att det finns ju oerhört mycket råmaterialresurser som vi ännu inte har upptäckt. Vi har ju liksom ett underskott på att prospektera och leta efter nya råmaterial. Så jag tror att det är inte så att det kommer att bli en råmaterialbrist långsiktigt, men det kan ju komma att bli kortsiktiga flaskhalsar i den här omställningen. Sen måste vi självklart försöka göra det här på ett bra sätt. Det är liksom, vi ska ju inte göra samma misstag som vi kanske har gjort när vi har gått in i fossilsamhället, där vi liksom inte då när man gjorde det vägvalet förstod konsekvenserna av att släppa ut så mycket koldioxid i atmosfären som vi har gjort och håller på att göra även framåt. Så att jag menar, här gäller det att vara vaksam och också jobba interdisciplinärt som ni säger, för det tror jag är en viktig nyckel i det här också, att försöka hitta sätt att göra det här hållbart helt enkelt. Karin? Jag vill bara, när det gäller arbetsmiljö så finns det faktiskt, trots att det finns brist på viss kunskap, så har man jobbat en del med att titta på scenarier. Hur kan den gröna omställningen bli i påverkan på arbete och hur ska den kunna bli hållbar? Och där finns det ganska mycket rekommendationer redan nu. Hur ska man tänka, hur ska man göra för att se till att det inte blir en grå omställning eller ett bakslag? Så att om vi kan få tid att ta till oss det som finns av kunskap och också implementera den, så tror jag att det kan bli hållbart. Och en annan sak som vi inte riktigt har kommit in på, det är ju att om vi kan, eftersom det sker mycket forskning när det gäller att ersätta vissa av de mest farliga ämnena, som ju sker parallellt nu och få skjuts med grön omställning, som att försöka hitta alternativ. Ethel? Kort, på Fairtrans i det arbetet så har vi ju då, kan man dels konstatera att vi har ju energieffektiviserat och enormt. Om man tänker de senaste 30 åren så är det ju enormt mycket effektivare är vi i vår energianvändning. Men vi har ju samtidigt ätit upp den besparingen för att vi använder så mycket mera. Så att ja, frågan är befogad, men det är klart man måste vara optimistisk här och se att vi vet att vi jobbar för en bra sak. Stort tack! Ett varmt tack till panelisterna. Och till er såklart som kom här den här morgonen och startade Almedalsveckan på så här sätt. Vi vet att i programmet finns det flera seminarier som behandlar den här frågan på olika sätt. Så man kan bara fortsätta dialogen och att lära mer som vi har pratat om. Jag hoppas att ni kommer få en fantastisk vecka. Nu tackar vi för oss.